En av våra mest kända konstnärer är Anders Zorn. Han behöver ingen närmare presentation. Här är han aktuell med en fantastisk etsning. Ja, den är verkligen fantastisk. Det här är Kusinerna från 1883. Det här är ett motiv som låg Zorn väldigt varmt om hjärtat. När han var nere i Spanien några år tidigare så fick han husrum hos en professor, professor Rodriguez i konsthistoria. Som tack för hjälpen avbildade han Rodriguez dotter och hennes kusin, och det är det motiv vi tittar på. Det var en akvarell som han sen tog med sig hem till London. Och där levde han otroligt fattigt. Men han ville inte sälja målningen, för han tyckte den hade ett sånt värde för honom. Den hade ett sånt affektionsvärde för Zorn att han kunde inte göra sig av med den. Hans gode vän och lärare, Axel Hermann Hägg, tipsade honom: men gör en etsning av motivet. Så får du behålla motivet, kan sälja målningen och på så sätt få in lite pengar. Så det var början på en ny era kanske? Det var det absolut, för Zorn kunde inte göra en etsning. Han visste inte hur man gjorde och fick då hjälp av Axel Hermann Hägg. Det här, Kusinerna, är den sjunde etsningen i ordningen. Det var duktigt. Absolut. Någonting, en teknik som tar en hel livstid att behärska, klarade han av när han var 23 år gammal. Några försök tidigare, och så gör han ett mästerverk som Kusinerna är här. Trots att det handlar om svart och vitt och gråskala så är det ändå så många olika nyanser. Det är fantastiskt många nyanser, och det är Zorns enorma kunskap i att hantera färg. Att med svart färg kunna åstadkomma ett bländande vitt leende är fantastiskt. Det är ett väldigt intimt porträtt, och man kan ju också se inspiration från tiden. Det finns ju också lite drag av japonism med den här solfjädern. Absolut. Och det var ju typiskt för Zorn. Han avbildade ju den tid han levde i. Det här är en konsthistorisk juvel, och det vore ju lite intressant att veta vad man får ge för en sån här. Priset för den här ligger på 155 000 kronor. Och det är ju faktiskt ur ett kulturhistoriskt perspektiv ett ganska rimligt lågt pris. För du får ändå svensk konsthistoria, en kronjuvel i en sån samling. Ja, underbart. Om man skulle få titta lite närmare på det här och också andra kategorier bland Zorns etsningar, hur gör man det bäst? Vi på Molbrinks är specialiserade på Zorngrafik och ställer ut på Antikmässan och kommer visa ett större antal etsningar på mässan. Det ser vi fram emot. Tack. Absolut. Johan! Tack!